Nu så står vi inför ett konstverk av Åke Jönsson. Verket heter Det raka och det böjda. Och titeln anspelar ju då på att man gärna vill kolla om det här handlar om någonting som är rakt eller böjt. Det man helt enkelt kan göra, det är ju liksom att känna och titta på skulpturen. Det ska man i princip aldrig vara rädd för, anser jag. Man ska verkligen titta runt på skulpturen, inte bara framifrån utan från sidan och bakifrån och upp och ner om det går. Men positionen här är ju att barnen, de står ju väldigt rakt och den vuxna personen är lite mer böjt. Det här menar man anspelar lite på Åke Jönssons sätt att uttrycka sig i sin skulpturvärld. Många av hans skulpturer visar kommunikation på olika sätt. Och det försöker han att visa med hjälp av rörelsen i hans skulpturer. Han har skildrat väldigt mycket barn, vuxna, men också djur. Det som är slående här tycker jag faktiskt, det är hur man på ett väldigt ganska enkelt och subtilt sätt får fram en blombukett som den här högre gestalten har i sin hand. Åke Jönsson kommer ifrån östra Skåne, ifrån Osby. Och kommer helt enkelt till att gå konstens väg. Han kommer till att utbilda sig uppe på Konstfack i Stockholm, där han hade en lärare som heter Erik Grate, som också är en väldigt känd konstnär. Det finns ganska många skulpturer av honom uppe i Stockholm. Sen kommer Åke Jönsson att hålla på vidare med sin utbildning nere i Göteborg på Valand. Och där kommer han också att vara lärare under 8 års tid, någon gång på 50- och 60-talet. Om du beger dig till Ystad och beger dig till konstmuseet där, så finns det en väldigt fin fasadrelief i brons som Åke Jönsson har gjort. Den heter Den sköna konsternas vagn och den är fylld med detaljer som ska symbolisera musik, litteratur och konst. Sen beger du dig in i stadsrummet i Ystad, så kan du träffa på ett väldigt fint föl som väldigt många barn tycker om att sätta sig på. Så det visar sig att Åke Jönsson har gjort lite olika nedslag på lite olika platser här i Sverige. Det finns en känd historia om en myra uppe i Göteborg som Åke Jönsson gjorde på Tuvetorg. Och den blev väldigt populär, speciellt bland barnen. Alla ville gå fram och klappa på den här myran. Myran försvann och sen hittades den och kom tillbaks någon gång sådär 2014. Och då blev alla väldigt glada och sen försvann den igen och var putsväck. Och då ville man väldigt gärna att myran skulle komma tillbaka, så att flera barn på en förskola engagerade sig. Och skulpturformarna till den här myran gjorde att man kunde gjuta en ny myra till Göteborgs Tuvetorg. De här berättelserna tycker jag på något sätt vittnar om Åkes sätt att skildra människans nyfikenhet, människans vilja till att förstå sin tillvaro, både när det gäller i det lilla som en liten myra, eller som i detta sammanhanget förhållandet till en förälder eller till en vuxen, hur det är att vara vuxen och hur det är att vara barn.